i lördags. Nu hoppas vi och tror vi att den här killen hittar tillbaka till den fina inledningen på säsongen. Det är väldigt, väldigt viktigt att han gör det. Det är det sista genrepet inför OS. Ja, han ska inte behöva få ett sånt där släpp som vi såg Pentero få nyss. För är det någon som har grepp under skidorna så är det Jakobsen. 1600 delas ledning, bästa första sektor i varje fall. Ja, det här är... Han ska vara stark i den här delen och det gör han också. Ja, än så länge enligt planerna. 1800 delar nu, drygar ut sin ledning. Ja, det här ska inte vara några konstigheter. Han är som sagt väldigt ståsäker. Det är inga kanterna ska över här. Det är den här åkningen som har funkat riktigt bra den här vintern. Oj! Han är väldigt snabb nu. 26 före. Det här är ett superåk han har på gång i varje fall. Ja, och det är starkt att han kan leverera det här så här långt nu efter tre raka uråkningar. Ja, nu är det bara slutet kvar och det ska väl lösa sig för honom. Ja, ta ledningen med 67 hundradelar. Där satt den Jakobsen. Ja, här visar han. Här visar han vad han går för och det är det här han vet och det är det här tränarna vet och många av oss andra som följer det här också som vet att han har ju den här kapaciteten. Men han måste komma ner och det gör han här i första åket. Vilken härlig start. Oj, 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 vilken bomb i Schladming. Jakobsen. Ett år kvar, men vilken start på den här kvällen. Ja, han gav det där lugna, trygga beskedet. Ja, och det är så här.